Välkommen tillbaka, Mickis. Ja, tack. Hur var helgen? Hård. Var den hård? Det var hård. Nej, men det var kul. Det var jättekul. Men det är därför jag låter som jag gör. Sjöng du mycket eller? Tror det. Kommer du ihåg några låtar som du sjöng? Nej, det gör jag nog inte. Men jag kommer ihåg allt. Men det liksom smälter ihop lite grann bara. Ja. Känner jag. Så Det var att, kul! Ja, jag hade svinkul. Jag såg det på videos. Alla andra såg det också. Ja, vi tar en liten paus för att titta på dem. Ja. Det är kul om man kan bjuda på sig själv. Ja, men det tycker jag du gör helt det är väl rätt bra. i. Hörru du, jag tänkte att vi skulle filma en house tour idag. Har du bokat upp den? Nej, jag har tagit lite paus bara. Ja, det tog Ja. Jag tänker vi får göra det nästa vecka. Ja. Förra avsnittet pratade vi i alla fall om pergolas. Och det väckte mycket intresse hos folk. Ja. Att det är inte bara en kuvös. Nej, jag det vet. är vackert och fint. Min mamma ringde mig också och skulle förklara att det är det bästa hon har gjort. Ja, så när jag märkte att det inte var någon house tour på G, då jagade jag runt lite för att hitta folk som hade byggt pergolas. Så jag har hittat ett gäng, men vi fick inte till det idag. Så det kommer förmodligen i nästa avsnitt eller nästa avsnitt. Så stay tuned. Och jag tror det kan bli ganska häftiga hus faktiskt. Såg du ut som på bilderna? Det blir sjukt ballt att se i alla fall. Ja, alltså jag tyckte ju fortfarande på bilderna, känner jag att det är en kuvös. Men... Är det sant? Ja, men du, jag kan ändra mig. Ja. Jag är ju ganska duktig på att ändra mig. Du är inglasad. Jag borde kanske vara. Jag är inspärrad. Inspärrad. Vad hittar vi på idag då? Nej, men jag sa ju det, vi kanske ska åka typ till Mio eller något och kolla lite möbler. För det har vi faktiskt inte gjort. Nej, och det är helt och hållet mitt fel, för jag gillar ju inte att göra det. Jag älskar ju det. Ja. Alltså det får ju en bild av. Ja, lite ja, och det är det jag tänker att jag behöver lite nu. Ja. Varför drar vi till Mio då? För det är det som är närmast. Riktigt bra. Ja, men vi sticker iväg dit. Ja, det gör vi. Min mamma är här också. Hej, hej. Hej, hej. Straight from Tärnaby. Yes. Kul att du är här. Ja, Du hjälpte mig med ungarna nu i helgen. Ja, det var jag så lite så. Ja, det och var jag det. är gärna. De är ganska hetsiga. De är hetsiga. Det händer mycket runt omkring. Jag förstår. Du förstår att jag behövde den här helgen. Ja, du behövde pysa lite. Jag behövde. Ventilen. Ja. Ja, riktigt bra. Nu drar vi. Nu drar vi. Går vi direkt in på Mio? Eller så tar vi en grön juice först. Behöver du det? Energin? Ja, eller inte Rensa. energin, men jag känner att jag behöver det. Någonting grönt behöver jag. Efter 3 dagar med pommes. Så jag bara ätit pommes 3 dagar. Så nu behöver jag... vi går och tar det. Du behöver. Tack. Det är en kladdig från helgen. Använder Jag du vet telefonen som drinkpinne? Kan ha gjort det. Tycker jag är taskig mot Mickis. Ja. Nej, det är lugnt. Och så fotar jag igen också. Ja. Ja, men det var inte så äckligt. Nej, eller hur? Den är liksom... Lite fräsch. Fast det smakar lite grönt. Alltså. Nu är jag tillbaks. Jag ser direkt en grej jag gillar. Jaha. Mig? Dig, älskling. Nej, men jag undrar det. För om vi kan ha runt bord inne hos oss. Det kanske blir lite fel. För det kommer liksom så här. Men jag gillar ju runda bord. Då sitter man ganska mycket närmre. Vad känner du? Jo, men jag gillar runda bord också. Du syftar på det första bordet vi ser. Ja. Sen är vi klara. Sen går Som vi. spontan Mickis.
det här. Jag gillade stolarna. Ja, men jag gillar drivet jättemycket. Ja. Men det är ju inte... Men det kanske är för litet. Ja, det här är för litet. Det här kommer se pluttigt ut. Ja, och det är det jag menar med runda bord. Du kan heller inte ha liksom... För det vet jag, min pappa hade jättestort runt bord. Och det är ju så när du ska ha en gris, men alltså det är skitjobbigt. Det är jättejobbigt. Det är så jättejobbigt. Vi skiter i runt bord. Men det är fint. Ja, men vi skiter. Ja, men stolarna gillade jag i alla fall. Det är faktiskt snygga. Alltså de var jättefina. Ja. De var inte så dyra heller, eller? 1,8. Värst, det var fan dyrt. Jag vet vad kostar en stol. Men Vad lägger man på en alltså, stol? hade jag chans att vara en stol kostar 300 spänn. Men det gör ju inte det. Men gud, de har jättemycket fina grejer på mig. Vad gillar du då? Gillar vi samma saker ens? Jag vet inte, det är väl lite det vi håller på att utforska här. De här gillar jag också. Soffborden. Ja. Ja. Och det här är ju en grej som är snyggt. Som jag gillar. Du vet, de är ju exakt som matbordet. Ja, just det. Alltså, och då liksom väver man in. Sen får man inte göra så för mycket. För då blir det ju så här alltid samma. Nej. Hur ska vi göra sen? Köper vi allt själv eller ska vi anlita någon inredningsarkitekt? Jag vet faktiskt inte. Grejen är att jag vet ju mycket vad jag gillar. Sen är ju min svåra grej att få ihop allting. Ja. Att allt passar. Men om jag bara köper samma grejer, då passar det ju. Ja, det tycker jag också. Ja. Grejen är lite varför vi också går runt här. Det är för att vi ska inreda det här digitalt. I Exakt. VR. Ja. Och då är det nice om vi hittar på ett ungefär vad vi vill ha. Vi ska skicka in ungefär vad vi vill ha ganska snart. Ja. Ska vi se om vi hittar de där stolarna som vi tittade på nyss. Ja. Och något liknande sånt här då. Ja, men jag gillar verkligen dem. Men, vad vill du ha för färg på soffa? Jag vill gärna ha en ljus soffa. Den får gärna vara typ den färgen. Eller vi kan gå vidare här. Jag vet att det är jättedumt, men jag kommer ha en soffa där nere. Ja. Som är barnens soffa. De håller sig där. Ja. Kommer de göra det då? Det vet jag inte, men smutsar de ner den andra så kommer det ju bli problem med mig. Ja. Vad får de för problem då? De får en utskällning och sen glass efteråt. För att jag får dåligt samvete för att de har fått en utskällning. Troligtvis. Men jag gillar ju beige. Ja. Alltså typ så här, en sån här färg. Ja. Och sen var dock inte så fin soffa just där. Sen hoppas inte någon av er precis har köpt. Nej, men inte den soffan, men färgen liksom. Men jag gillar det ljusa, för då kan man väva in lite mörkare grejer. Alltså i kuddar och sen kommer vi ha trägolv och alltså lite så. Du vet, en hot topic som jag har. Det är ju 2 fåtöljer som ska stå centrerat i just det. övre planet. Ja. Vad har man där? Du vill ju inte att de ska ta för stor plats. Och sen vill du inte att de ska vara för höga, för då blir den alltså såhär. Precis. Sikten där. Men du vill inte att de ska vara för låga och pluttiga? Nej, men typ såna här då. Lite liknande. Teddy. Du gillar inte det? Nej, inte riktigt. Nej, men då letar vi vidare. Vi springer runt och kollar lite. Jag är osäker, Mickis. Vadå då? Var den ingen skön? De är ingen sköna. Åh nej. Den här kanten, den drar rakt in i L4. L4. Den drar rakt in i kotan. Om man ska chilla så här. Men sitter man upp, okej. Men de är snygga. Ja, de är snygga. Du får väga för- och nackdelar. Ja. Jag tycker snyggheten väger högst. De vi hade i förra lägenheten, de gick vi ju på att du tyckte var snygga. Jag tyckte inte de var jättesnygga. Men de var ju otroligt osköna. De är extremt osköna. Så vi kanske ska sikta lite mer mot det sköna hållet. Vi kollar. Men jag röstar för mig. Okej. Jag vill ha dem. Ja. Det blir de. Det var lite mörkare. De är fint också. Ja. Och där är det vi har. Ja. Det ser så jäkla annorlunda ut. Ja, det är det. Men vårt är jättemycket mörkare. Ja. Är det att det har blivit skitigt? Men jag tror det. Gud, såg det ut så här från början? Jag vet inte. Det var ju ganska fint. Det var som hänt med vårat då. Ja. Men nu, det är så sjukt hur vi kände där. Jag skulle inte köpa det där nu. Vi skulle aldrig köpa det där idag. Vad tänkte vi? Och det kostade liksom 6 och 8. Hur mycket pengar hade vi då? Jag vet inte. Men det är väl vad vi kommer lägga nu också. Ja, jo, det är sant. Här ser det ut att vara sköna stolar. Dock så här, ja. De var jättefula. Alltså extremt fula. Jo, men här har vi kanske motpolen på hur en skön stol mot en snygg stol. Ja, men det spelar ingen roll. Jätteskön. Ja, den är säkert jätteskön. Men här vill du ju sitta. Ja.
Ja, fast den Tänk är när du jätteful. sitter på långa middagar med... Det skiter jag i. Jag kan inte ha såna här fula stolar. Okej. Eller på riktigt, skulle du kunna ha de här stolarna? Nej, jag hade inte. Nej, det är det jag menar. Men en annan färg kanske. Ja. Säg att de var svarta. Jag gillar när du tar fram stora sågen. Du är så svart och vit. Jag vet. Det känns ju taskigt. Ja. För det är ändå också någon som har designat de här stolarna. Du kom på att vi har en kompis som har såna här Ja, stolar. jag kom på det. Taskigt. Det var taskigt. Ja. Fast smaken är som baken. Ja. Tvådelad. Tänk att du är inne på andra dagens bakis nu. Hur känns det? Jag känner mig ännu närmare då när det är tredje och fjärde dagens bakis. Ja. Så jag kommer ju närmare att må bättre. Vad hittar vi på till helgen då? Alltså jag vill typ så här åka till Kolmården eller något. Alltså verkligen köra med barnen. Där kan du inte kröka. Eller vad menar du? Jag vill inte det. Nej, du behöver inte det. Jag har slutat dricka nu igen. Du hade uppehåll på 2,5 år. Det blev inte bättre. Skaplig comeback. Ja, man kan säga ungefär att jag tog igen för 2,5 år. Ja, det är så. Gud vad härligt. Nej, så farligt var det faktiskt inte. Du åkte väl något och skidor också? Jag åkte skidor båda dagarna. Jag var uppe i backen klockan 9. Ja. Så Och du så tyckte farligt var det egentligen inte. att det var kul att åka? Ja, det tyckte jag. Det var Och jättekul. det var för att jag inte var med, eller? Ja, men jag pratade om det med din mamma. Det kan ju vara också att så här, du är så himla duktig. Så det är inget kul att åka med dig. Nej. Alltså för att så här, du tycker inte det är kul att vänta på mig. Och du känner dig stressad? Ja, jag blir ju stressad, jag måste komma ner snabbt och så här, då blir det inget roligt. Nu kunde jag ju njuta av det. Vi väntar på varandra i backen och så här. Det var jättemysigt. Ja. Vad kul! Ja. Så nu vill jag Skidor åka är skidor igen. livet. Ja, det är inte livet. Men jag kan ju absolut Nej, det tänka är mig att åka igen. afterskin som är livet. De är ju det. Då blir det att vi kollar mycket stolar, Micke. Ja, men nu vi snöar in lite på det. Det här är ju lite stuket som jag hade på den förra. Du vet att ha den här ramen liksom som ska plocka tyngden från ryggraden. Men jag vet inte vad det är med men jag tycker såna här är så snygga. Ja. Alltså så här enkla, klassiska stolar. Ja. De har vi för övrigt. Vilka då? Det här är Ja, de de vi ja. har. Exakt. Det här är de vi har. Ja. Men jag gillar ändå dem, även om de är ihopsköna. Om du ska välja ett par stolar härifrån. Ja, men då hade jag ju typ valt de här. Är det så? Ja. Eller de vi har sett där borta. Ja. För de här är ju säkert jättesköna, de är ju också ganska fina. Ja, men där snackar vi ju lite. Ja, den är ändå okej. Ja. Den här skulle jag kunna liksom... Eller hur? Ja, vi skulle kunna prata om det. Men det är just riktigt skönt att spilla liksom köttfärssås. Valle sitter och geggar. Men det är det. Jag gillar inte alltså samma tror jag i stolarna. Det är Nej. kanske det. För att nu är Nej, ju det det är typ samma stol. Men tänk om det var läder i de där. Svart läder. Typ, Ja, men jag gillar inte läder så mycket heller. ja, jag vet inte. Typ sådär. Ja, nej men det är inte min grej heller. Jag vet Ja, inte vad det det är. där var inte helt rätt. Nej. Men typ stolen som är där uppe, fast den behöver inte vara brun. Dock hade det kanske varit ballt med brun. Nej, jag vet inte. Nej, Nej. jag gillar inte det. Där då. Nej, absolut inte. Kan inte ett sånt här bord Jo, funka? det där gillade jag. Dock är det lite litet. Jag skulle vilja ha en Men det finns en säkert stor större. Jag tror det finns större. Du ser. Ja. Och grejen är då är det lite samma. Det är så här jag tänker. Alltså då är det lite samma såna här inredningsdetaljer. Som Så. de runda borden. Precis, som så här. Det verkar väldigt inne dock, Mickes. Nu är vi farligt nära Ja, inne men på vet du, trenden. lite grejer som är inne kan vi väl ändå få ha. Ja. Alltså så här. Det här var ganska mysigt rum. Det var det faktiskt. Eller hur? Ja, och här till och med tyckte jag att de här stolarna funkade. Ja, Det är säkert hur man alltså sätter ihop Men var det här allting. samma stol? Ja, men typ lite liknande. Ja. Det här är också sammet. Ja. Men då typ funkar de. Ja. Alltså så i den här konstellationen. Du ser, Mickes. Ja, ändra mig snabbt. Det var fint. Ja, Det var fint. Sen behöver vi köpa faktiskt en ny säng också. det behöver vi göra. Alltså jag älskar våran säng men den är grå. Jag vill ha en beige. Ja. Då får vi bara sälja det. Ja. Bäst i test. Vem har testat den kan man ju undra då. Och hur? Mickes, nu kommer din Och hur har bakishumor. den testat den? Och jag undrar. Ja. Vad undrar inte du? Jo, Hur har de testat den? absolut. Ska vi fråga? Bäst för vad, eller? Ja. Nej, men det är väl någon som har sovit i den. Jag vet att du syftar på något helt annat. Ja, det finns 2 10. Du har ju ett proffstips för alla. Ja, när det kommer till sängar ja.
och köpa en 2-10 säng. Ja. Alltså det är livets bästa köp som vi har gjort. Alltså det är helt fantastiskt. Jag kommer aldrig kunna ha en säng som inte är 2-10 nu. Nej. Men det kanske är i och för sig för vi har barnen. Alltså som kommer över till oss. Säkert, men det är mer också. Ja men det är stor skillnad. Man tänker sig att det kanske inte är så stor skillnad. För vanliga sådana dubbelsängar är ju typ 1,80. Det är ändå 30 centimeter. Det är mycket. Ja, fast man tycker ju inte att det är jättemycket. Men det blir mycket. Det märks stor skillnad. Det är ändå typ så. Ja. Eller? Ja. Ja. Det är ganska mycket ändå. En sängen. Så det blir det, 100%. Hittar du någon färg då? Eller det här? Jag orkar inte ens börja kolla. Nej, jag orkar inte ens börja kolla säng nu. Men beige 100%. Men, och från Mio för att jag gillar deras sängar. Ja. Vi har ju den som sagt nu. Och jag älskar den. Bäst i test. Kom Mikis. Vad ska du göra? Jag har ett önskemål. Att du i alla fall du tittar på det. Men jag har ett önskemål. Vi ska ändå utforska tanken. På att ha brun soffa. Ja, men nej. Det kommer inte ske. Eller? Nej. Nej, definitivt inte. Men varför vill du ha det? Ja, jag tycker det ser mysigt ut. Men alltså jag kan ju kolla på bruna färger men också, det är inte den. Nej, inte den här. Den var nästan guld. Alltså, ja, precis. Den ser nästan guldig ut. Nej, men jag tycker ju beige. Men vi får ju diskutera det. Hörru du, vi har gått varvet runt nu. Blev vi nog klokare på det här? Ja, men lite. Nu tycker jag att jag vet. Ska vi ta lite. fram de topp 5 grejer som vi har lite... Eller topp 3 grejer. Här? Ja. Ja, då tycker jag bordet. Då går vi tillbaks. Ja, då tycker jag det är bordet. Ja, fast det är större. Fast i större och eventuellt kanske lite ljusare färg som det var där ute. Okej. Men jag vet inte. Jag måste tänka på det. Och att du har öppnat upp för såna här stolar. Som är sköna. Bra, då säger vi så. Ja. Och de här är med på min lista. Ja, fast med brunt. De kommer inte med på min lista. Nej, men de är på min. Ja. Fast i trä. Ja. Det här är inte med på listan, men nu var den här jätteröd. Men jag tror vi behöver hjälp här. Ja, mycket möjligt. Så låga fåtöljer som är mysiga att hänga framför en och inte en för spis. stora. Framför en kamin. Ja. Inte för stora, de ska inte vara höga, de ska inte ta för mycket Nej, plats. exakt. Men lite det stuket. Ja. Jag skulle kunna säga också så här, en ganska plain, enkel också, som inte tar över för mycket. Nej. Den ska liksom inte vara i fokus, den ska bara stå där och vara snygg, men inte för snygg. Ja. Lite som du står här. Och är lite snygg, men inte för snygg. Du är för snygg. Tack. Tack. Ja, nu går vi hem. Nu går vi hem. Mikis, Ja. det blev bara en topp 2-lista. Ja, Det var det vi hittade på Mio. Det var det vi hittade på Mio. Ja. Vi måste ju kunna också vidga vyerna lite. Om vi tänker hur vi funkar egentligen. Så när vi flyttade till vår lägenhet, då köpte vi allt på Mio bara. Nej men alltså, Ja. för det är också så att jag orkar liksom inte leta. Nej. Men nu Så ska vi vara bättre. Ja, nu ska vi vara bättre. Det är därför jag inte ska göra så här som jag gör. Går in och bara så här, den och så För klart. det är ju du som har lite ansvaret för inredning. Ja. Och för badrummen. Men jag har Ja, jag tagit över vet. den. Jag är sämst. Jag Nej, vet. det är du inte. Du är grym. Ja. Men inte på... Nej, bygga hus. Jag är inte bra på det. Jag försöker vara engagerad. Hur känns bakisheten nu då? Känns det blir bättre faktiskt med den här. Sen önskar jag bara att jag får rösten tillbaka, för det är den som är lite jobbig. Det är den som avslöjar mig. Sen hade jag kunnat spela lite. Alltså att jag mår bra. Ja. Men jag mår bra. Det är bara att jag är lite seg. Du vet när reaktionsförmågan är lite så här sämre. När man tittar så här och bara uff. Haja! Ja, exakt så. Hörru, Mikis. Jag behöver gå upp och köpa en grej. Ja. På... Ska jag följa med? Ja, gör det. Men vi surrar vidare lite hemma. Ja. Så, morsan. Jag har handlat. Ja, Jag tänkte också att vi kunde ta en bild nere i garaget. Om du orkar. det låter kul. Ja. Du hade i alla fall en tanke här. Att vi var och kollade och gjorde det här halvhjärtat. Och du kände att nej, så här kan vi inte riktigt lämna. Nej, alltså vi kan inte bara gå på Mio och ha inspiration från bara Mio. Alltså nu räcker det. Men sen är det också... Kan du inte visa lite av det vi ska skicka in? Jo, vi lägger upp dem här så kan jag visa dig. Ja. Den första är faktiskt den som du har skickat till mig. Ja, och det är ju tvättstugan. Ja. Alltså den här viben i tvättstugan skulle jag vilja ha. Jag tycker den där är svin. Ja, och det är enkelt. Och jag tror att det som är, vet du det, vad som följer med i hela de här för mig,
Det är ju mycket så här mörkare trä, typ lite sten och sen ljusa färger. Alltså det är så här, ni kommer få se. Men den här tvättstugan, så här vill jag ha det. Så vill jag ha det. Sen har vi, okej, nu kanske det är lite för ljust för din smak. Eller? Ja, det enda jag tänker på är att det är väldigt mycket stuckaturer och det ska ju inte vi ha. Nej, stuckatur kommer vi inte ha. Så det försvinner lite hela. Jag vet, men det jag tänkte med den här bilden är ju typ så här soffan. Alltså förstår att den ska ändå soffa. ha, ja den ska ha lite karaktär. Men den får ändå gärna vara ljus. Jag vill inte bara stoppa in en vit. Utan Och där så här, har vi bordet också. och där är bordet med. Precis. Fluffig matta, det gillar jag också. För den får inte vara för fluffig dock. För det är jättejobbigt när man spiller saker. Ja, när ungarna käkar ostkrokar. Exakt, då kommer jag hitta liksom en ostkrok som är 1 år gammal. Jag pallar inte det. Ostbåge! Jag är trött, okej? Jag är trött. Ja. Och sen det jag gillar här också, det är att taket är en annan färg. Ja. Så, ja, där har hon liksom typ vänt på det. Alltså det vita är på väggen. Men då tycker jag om vi skulle ha gjort det, för du ser att det går ner på väggen. Ja. Om vi hade gjort det, då har du bara en skarp så här, målad kant. Du har ingen list eller någonting. Nej, Och men det jag, tycker jag inte är snyggt. nej, men jag vill inte heller ha så. Jag menar ju, kommer ju ha samma färg. Ja, Men just att så här att man behöver inte vara så rädd för att gå lite mörkare upp i taket. Nej, verkligen. För att det är fint. Jag tycker det. har jag pratat om att vi ska träffa en neurodesign? Ja, det tror jag att du har sagt. Ja, I alla fall till mig. då blir det spännande också vilka färger man ska välja. Precis, så ska vi ta nästa. Den här är lite så här mer kal, men det är ju de grejerna jag vill ha. Alltså så här, det är svarta fönster, trädetaljer, sten. Alltså jag gillar den här viben. Samma där då. Men nu ser det där ut som att Men skulle du vilja ha sängen alltså icke ståendes på ben? Nej, det vill jag inte. Här är det ju för att du går upp lite. Ja. Men jag vill ha den gärna på ben. Ja. Eller vill inte du? Vill du ha en sån där träskiva också? Nej, jag vet inte. Men jag tror det här är lite inspo. Ja, absolut. Ja. Ja, men Men verkligen. var det fel eller? Nej, jag tänkte bara vi hade inspo kring möbler. Ja, men jag tänker hela viben. Du kan ju inte bara ställa in en möbel och den här stolen är min inspo. Alltså jag måste ha liksom helhet. Helhet. Ja. Här är också en ny, de har byggt nytt. Jag tyckte typ att bordet var fint. Stolarna. Ja, faktiskt. Sen gillar jag ju, de har ju, jag tror att de har Taga eller Arja. Dektonen. Så jag bara kände hela helheten där. Och där har de även ljust golv som jag tänkte, eftersom att vi nu har bestämt att vi ska ha det. Ja. Så funkar ju det ändå med trä. Ja, Alltså med verkligen. mörkare trä. Absolut. Det är liksom inget konstigt. Det var ju en av anledningarna till att vi valde ljusare golv nu. Ja, exakt. Och sen här är fåtöljerna. Du Vill jag bara ser, få det in. är fluffiga fåtöljer som gäller. Ser. För sen gillar jag även det här bordet. Ja. Stenbord och... Ja, men du fattar min vibe. Ja, Och här också tycker jag är skitsnyggt. Ja, det gillar ju du, det är riktigt eller? nice. Ja, jag Som gillar den inte här. riktigt de här... Fåtöljerna? Nej, vad heter det? Nej. TV-borden. Nej, det gör du inte heller. Men jag tänker på soffan, tänker på liksom lamporna som hänger i taket. För det skulle vi ju vilja ha i köket sådär. Precis. Sen är det ju badrum. Det här badrummet älskar ju vi. Vi har redan valt badrum. Vi har redan valt badrum, men vi har ju valt lite samma färger. Ja. Alltså lite svart och brunt, eller? Lite ljusare. Men det tycker inte jag är något konstigt. Men Fast vi får ju alltid ändra oss. det får vi ju. Men jag orkar inte hålla på att ändra varenda rum hela tiden. Nej. Men det var liksom mina inspo-bilder som jag hade for now. Det är nice. Sen vet man inte om det blir så. Jag ändrar ju mig också varje dag med saker. Men det är den här viben jag skulle vilja ha när man kommer in hos oss. Så att så här, nice. Och jag tycker man kan göra det så enkelt, eller? Verkligen. Ja. Jag tänker att vi måste köra nästan en riktig session i VR när vi väljer möbler. Tycker jag. Ja, och där vill jag ju att vi ska välja rätt som vi vill ha så vi får se vilken känsla, alltså att man får en sån känsla. För nu när vi har kört VR tidigare så har det varit bara, de har bara slängt in möbler, det var typ en gul soffa, alltså det blir fel. Ja, men precis. Och det var en liten betatest också. Ja, det exakt. här som vi ska visa, det är... Det är så. Ja, det är... Men det sa ju du lite sist också i och för sig. Jag är så hypad på det här. Det är sjukt. Vi vet det. Hörru, nu ska jag vårda Mickis Ja, bakfylla nu ska här. jag... Så bakis är jag inte. Jag har bara ingen röst, jag är bara trött. Ja. Jag har ju inte sovit så mycket. Nej. Så jag behöver få vila lite. Vila lite innan du ska hämta barn. Ja, jag har liksom en kvart på mig. Ja, jag har möte om trappor snart. Kul. Sjukt bra. Hörni, Ja. ha en fin fortsatt vecka. Och så kör vi riktigt hårt i helgen. Mickis. Då bara ladda upp. Aldrig mer. Aldrig mer. Hej då! Hej då.